Kamos. Är du med? Var är Kamos? Det här. Man vet vad dikarna bor, tror man. Och du ser då. Kom ut. Det är så fint. Det är bra. Det är duktig du. Nu går vi. Fart. Jajamän. Nu blir det trastarna på lite. Det är svara eller vad det är som finner på backen. Eller gula snöbollen. Nej, inte sk... Jag blir så exalterad. Ja. Hittar du den? Håller du något här? Ja. Här kommer få inget att ge sig på. Han ger sig inte. Kom igen, Molly. Jo, du är lite Greta Garbo när kameran kommer på. Jajamän. Ska du ha en snöboll till? Ja. Kom igen. Så, kom igen. Kom då, Kamos, du får vara med. Kom. Du bara hetsar upp dig, men du får vara med. Ja, du får vara med.